Vildsvinen har på många ställen i landet blivit vårt mest jagade vilt och erbjuder spännande jakter och gott klimatsmart kött. Men de ställer också till stor skada i lantbrukarnas sädesfält under mjölkmognadsperioden fram till skörd. Och då har vi jägare en viktig roll att fylla. Jag har träffat två personer, Leif Fredriksson och Martin Liljeholm, som har stor erfarenhet och genuin kunskap om skyddsjakt på vildsvin. Leif Fredriksson, för en del en ganska känd profil i jaktkretsar. För andra vet de inte vem du är. Ska du berätta lite om dig själv och ditt jaktintresse och hur du pysslar med jakter? Ja, bondgrabb från Sörmland, eller Katrineholm då, och är 54 år och har jagat sedan barnsben och ärvt efter min far. Och ja, har väl haft möjligheten att vara på rätt plats i rätt tillfällen på. De här godserna runt omkring där jag bor har ju då haft jakt hela tiden i princip. Så att jag uppväxt med det från grunden. Och idag ska vi titta på lite grann på en lite speciell jaktform. Vi ska fördjupa oss lite grann här sen. Men först ska vi gå ut och titta här i säden. Titta på lite beteskador och annat som en del vilt ställer till med. Det är i mjölkmognadsstadiet som nu det vilda gillar. Och framförallt då vildsvin då. Så jag tänkte vi ska gå ut och titta på lite olika typer av skador. Både som kanske då dov och kronvilt gör och hur vildsvinsskadan ser ut då. Mm. I det här fältet då. Mm. Det vi ser här nu då, det här är ju då typiska vildsvinsläger. Eller där suggan då har lagt ner spannmålen för att kultingarna ska komma åt dem. Och det är därför de manglar ner. Det är ju för att de ska ge till sina kultingar. Då. Och det är det här man måste vara på hugget. När man börjar se de här typ av skadorna, så det är här man ska göra insatsen. Då. Mm. Där. Och en fråga som jag hade till dig, det var ju lite grann det här. Nu när vi står här så syns det ganska uppenbart med tanke på att vi ser att axeln är borta, att de har lagt ner och kultingarna har betat. Men hur ser du på lite håll skillnad på vad du kallar liggsäd? Som kanske regnet och sånt och vinden har tagit och jämfört då med beteskador när du går och tittar lite stort på fältet. Ja, man måste ju, alltså det är jättesvårt att se det här från en väg också. Man måste ju gå ut i fälterna och gå i sprutspår eller någonting där och liksom gå och kolla och se förändringarna från dag till dag. Va? Mm. Det är ju det optimala. Va? Det är då de här stråna som är här nere, det finns ju inga ax kvar på då. Och tittar man sen på de här axlarna som ser ut så här. Mm. Då är det är en hjortskada, otroligtvis utav dovilt då, som har nopprat av gentemot ett normalt ax. Så är ju det bästa taget då. Mm. Och det här är då utav hjortvilt då. Så det bästa sitter i toppen? Ja, ja, hela axet. Jag menar det är ju rätt mycket yta. Ja. Verkligen. Och i det här fallet ser vi dessutom spillning. Ja, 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 det är ingen snack. Och sen, det man brukar se också, det blir som, de tröskar ju liksom, axet går in på ena sidan i munnen och sen går det ut på andra sidan, kommer agnarna ut. Så då blir det oftast som en hög liggande på marken som de liksom, som de inte äter upp. De är ju fantastiska på det här vildsvinnen och fördela maten åt rätt håll. Skräpet åt ena sidan och själva kärnan ner i magen då. Så att, och när man tittar på de här axlarna också då, om man tar så klämmer på de här då, så är det ju det här när det är i mjölkmognat. Nu börjar det hårna lite grann här ser jag då. Men tar man då ett ax som är lite grönare. Mm. Ja, jag ser man att det är en liten... Då, precis, det är precis som vit mjölk och det är ju det här. Det är det här de lägger sin grund till vinterns behov, så att säga, fettet. Det här är viktigaste grödan på hela året. Oj. Här bygger de upp sitt fettlager och framförallt ja, när de ska få nya vildsvinskultingar fram i vinter så ska de ha utav det här. Då. Så att ett dåligt växtligt år eller dålig föda, då blir det ju mindre fett på och en tidig vinter naturligtvis också. Då, att de ska förbränna under en längre period. Va? Tar de stryk, då tar de stryk, va? Mm. Helt rätt. Och om man tittar på lite grann på bondens sida eller lantbrukarens sida, vad kan han eller hon göra för att underlätta för jägarna att hjälpa dem tillbaka? Ja, jag tycker att vi har ju bra dialog här och vi har haft möjlighet att kunna putsa ventäckszon då med nu då innan jakten, så att vi har en möjlighet att kunna sitta där och göra en bedömning vad det är för vildsvin vi har och kunna göra en rätt beskattning där och se storlekarna på dem då. Ja, elstängsel är ju ett möjlighet.
Jag förordar, jag tycker en bra modell det är att så in med insåg eller klöver runt väntägarna. Då har man ett bra viltfoder resten av året så att säga. Och så har man en bra kontrollyta för att kunna åka och göra kontroller. Och kunna kanske ta fyrhjulingen eller någon mindre bil eller traktor och åka. Då, liksom. Då ser man ju lättare att komma åt fälterna istället för att behöva gå i. Och så kan man liksom göra en besiktningsrunda då. Mm. Så att det finns lite olika knep och knop i det här med. Sen förordar ju jag att man inte förglömmer att det är bättre att de får en giva vid en foderplats året runt. Jag kör ju bestämt det här 365 dagar om året. Inte mycket, men en liten giva så att de återkommer till den här platsen varje dygn. För jag menar, är de 2-3 timmar på en foderplats och håller på att pilla med ärter eller majs eller vad det nu är. Och då är det bättre att de är där 3 timmar än att de är i fältet i 3 timmar. Mm. För det ser jag på mina platser att de, fast vi har bra mat här så kommer de att besöka foderplatsen det här dygnet också. Och om vi tittar på jaktformen då i sig så upplever jag att den kan vara, den är ganska annorlunda mot hur vi brukar jaga och mer krävande. Hur tänker du, om vi börjar med störningen? Kan man lyckas med att skjuta ett mindre vildsvin så är det det bästa medicin faktiskt för att få mindre skador. Så är det ju. Men nu när vi kom in i augusti här så var ju möjligheten att släppa på en hund som motar iväg dem. Hur ser beteendet ut om du går ut till exempel och ska skyddsjaga och så kommer du på en grupp men du får inte på någon smäll på ett mindre vildsvin den här kvällen. Mm. Men de blir ändå störda av dig. Ja. Hur kommer de tillbaka redan dagen efter eller finns det fortfarande ett... De är mer varska. Mm. Och har man använt lampa då vet man nästan till, går man ut här och tänder den här lampan så då... Första gången då bryr de sig inte så mycket men den gången man förknippar det med skott så blir det oftast en bra reaktion att bara tända lampan och göra så här så sticker de. Det räcker med en gång så kommer suggan. Ja, de har bra minne. Om man tänker sen då Leif, rent taktiskt hur man planerar en kväll för en bra skyddsjakt. Hur skulle du vilja lägga upp det? Ja, jag förordar oftast att sitta först då i torn då och kolla läget när de är på väg ut och har man möjlighet då kanske redan då skjuta ett djur så är det jättebra men då kanske man har möjlighet att se vad är det för individer som har gått ut. Då vet vi att en sugga och 5 kultingar och 3 fjolingar kanske om man har fått den kollen på den. Och då när man går ut så har man ju möjligheten att tänka till lite grann här att nu är det bara de här små som vi kan inrikta oss på för att de övriga kan vara förande. Precis. Det är jätteviktigt. När du sen då ger upp tornet, då är det för att det börjar bli mörkt och du har vildsvin har på något sätt gått ut och du har märkt dem ute. Ja. Hur tänker du taktiskt då? Taktiskt är ju oftast att bestämma sig att gå. När de väl har kommit igång och börjat äta så är de så fixerade med maten eller de äter och tuggar och det låter ju smaskar och då kan man gå rätt så hårt rakt på dem. Va? Men problemet är ju då om det är växande gröda och högt. Man inte har någon lega eller någonting att komma åt att skjuta, då måste man in på otroligt nära håll. Då. För att det finns ju risker med det här med, och det kan stå andra bakom och att man vet att man har rent skott bakom också. Då. Vinden är fortfarande viktig här för de luktar ju av och kollar läget och luktar mycket och man hör ju de här ljuden och de snackar mycket med varann och framförallt hondjuren då ger ju från sig ett läte som blåsljud och då vet man nu är det dags, nu kommer de att sticka va. Så att då gäller det att vara på hugget om man nu ska göra någonting utav det va. Och hur brukar, när du då, vi säger att du har stött på den här gruppen, du har smygit in, du har gjort allting rätt så långt, du tar det snabba beslut och tar det skott på en kulting säger vi. Mm. Och vi säger nu att den ändå liksom inte faller knall och fall utan den drar iväg lite grann. Mm. Hur reagerar nu då? För det är ju väldigt tätt, det är ju svårt att se. Jättesvårt. Vad händer nu? Ja, det är samma sak som alla andra jakt att man ska ha en hund med sig som är tränad för ändamålet. För jag menar, de kan ju rusa 100 meter i spannmålen och det vet jag själv någon gång att man ska gå tillbaka till bilen men jag vet ju att det sitter bra och så går man där och man hittar knappt ingenting. Va? Och sen kanske man hittar en droppe blod och ett avstryk på ett strå och sen är det tätt. Va? Ja. Det är ju, man måste ju ha en hund i beredskap. Och det är synd att missa det både etiskt ja, absolut. Det får inte hända. Men då märker du också utskottplatsen, men det här är inte lätt att hitta. Nej, jag har ju snitzerband. Det är ju alltid i benfickan här. Så. Och sätta upp en snitz. För att komma tillbaka sen och säga, jaha, var det där? Jag menar, om det är ett stort fält, det är ju nej. Det är ju inte som i skogen, man har en gran eller en tall eller en björk som man har liksom sikte på eller något. Utrustningsmässigt? Bra belysning.
här. Hörselskydd, helt okej. Det är alltid bra att använda hörselskydd om man tycker om och är van att ha det. Och ska man gå och lyssna på var de är någonstans så kan hörselskydden vara otroligt bra också att förstärka deras käk. Och då har man lättare att hitta dem. Då. Och så bra lampa då. Både ficklampa och pannlampa. Lite beroende på vad man har nu för sikte. På vapnet naturligtvis är ju också optimalt. Eftersom det sitter framför siktet och då är det betydligt lättare då, just i skottillfället. Då. Mm. Men en bra handlampa är också jäkligt bra att ha för att konstatera exakt vad de är när de rör sig och vad de tar vägen. Då. Handlampa, pannlampa och gärna på vapnet. Ja, absolut. Ja, på vapnet är jättebra man kan ha det också. Idag kommer vi att välja tornet som är motsatt sida här. Inte det här då. Men det kan vara bra att ha i två olika riktningar. Så nu har vi ett torn som vi har flyttat ut. Enkom för just skyddsjakten då. På grund av att vindarna kan vara lite olika. Va? Mm. Så att nu väljer vi den sidan i kväll här till att börja med. Då. Och nu är det placerat så att man sitter mitt emellan två växlar i princip. För de är ju oftast de är väldigt präglade på sina stigar ut. Det kan man ju också titta på i dikerna. Där man ser vildsvinsväxlarna kommer. Om man nu ska placera torn. Så de använder sig till nästan till samma. Och likadant när man är ute i fältet och skyddsjagar. Om man nu får rörelse på dem i fältet. Om man är snabb så ska man tillbaka till väntegen och någorlunda nära den växeln de gick ut på. För de väljer ofta samma växel tillbaka in i skydd igen. Då. Mm. Bra. Ja, tack så mycket för det. Så ser fram emot en bra jakt. Ja, god tur. Tackar. Jag står här med Martin som är viltförvaltare på två gods söder om Stockholm som delar på din tid och ditt engagemang. Nu står vi på en åker full i vete och just skyddsjakt i säd är en viktig del av ditt arbete. Men när jag har pratat med dig tidigare på telefon och vi har träffats och jag pratat med andra så verkar själva jakten vara en ganska liten del av att skydda säden. Ja, det stämmer. Vi försöker lägga mest tid i åkrarna när det verkligen gör nytta. Och sen om det betyder att vi har ljuset med oss eller inte och om vi kommer komma till skott eller inte, det har inte så mycket med själva störningsmomentet att göra, utan att vi är ute i spannmålen, när vildsvin är ute i spannmålen och när vi väl är ute då vill vi kunna störa så mycket som möjligt. Och sen om det betyder att vi kommer till skott eller inte, det har inte riktigt med saken att göra, utan att det viktiga är att vi är där, vi får grisarna att känna sig otrygga ute i spannmålen och att de har ställen där de känner sig tryggare. Och hur har ni löst det då, som du säger, ställen man känner sig tryggare? Vad kan det vara för ställen? Dels så har vi mindre spannmålsfält inne i skogen som vi låter grisarna vara helt fredade på. Och samt så har vi ju våra foderplatser på skogen där ingen jakt för sig kommer alls under den här växande tiden på året. När spannmålen kommer upp så förbjuder vi all jakt inom skogen. Och det här med planering då? Då har ni också den här liksom sambandet mellan så här, ni som sköter viltförvaltningen och de som bönderna så att säga. Absolut, det gäller ju hela tiden att ha en dialog. Så att vi vet när de ska ut och till exempel så eller när de ska ut och göra det. Så att vi kan liksom tajma våra störmoment liksom för att skrämma vildsvinen när det verkligen behövs. Och de kan ju också liksom förmedla information till oss när det till exempel har blivit skador i åkern eller när det har liksom, någonting har hänt. Det ser ju de ganska snart från sina maskiner och då kan ju vi komma ut på plats fortare än att vi ska behöva springa och inventera efter skador också. I det här fallet så ägs ju marken av samma person, men du har att skogen och jordbruket och viltförvaltningen ska kunna gå hand i hand då. Absolut. Absolut, och det är det man tycker att det är roligast om man kan få det att funka. Så att skogsbruket ska vara hållbart trots vårt viltbruk och jordbruket ska också vara hållbart trots viltbruket på samma sätt som att viltbruket måste få vara hållbart med hjälp av de övriga driftsgrenarna. Så allting ska ju liksom rulla i samma hjul och det finns ju ingen anledning att liksom inte försöka förbättra för varandra då. Och kan man då hjälpa skogsbruket samtidigt som att skogsbruket då hjälper viltet så är det bästa som kan hända.
Om vi fokuserar lite, Martin, på det här med då, om vi vill skrämma vildsvinen, så finns det ju då som sagt lite tekniker. Kan du fördjupa det och även gå in på själva jakttillfället sen då? Absolut. Skulle det vara så att vi bara ska ut nu en kväll för att försöka skrämma vildsvinen så mycket som möjligt, då går jag ofta ut rätt så sent för att jag vill veta att vildsvinen ska ha hunnit ut om det är så att de är på väg ut. Så att man ska kunna ta dem liksom på bar gärning, kan man säga. Och sen så går man ganska raskt genom fälten, försöker lokalisera vart gruppen är, går in. Kanske försöka komma till skott. Kommer man inte till skott, då kanske man skjuter ett skott i marken. Eller klappar händerna och skriker lite och sådär. Så, liksom, så man verkligen får uppmärksamheten ifrån ätandet. För de är ju väldigt upptagna av det här smaskandet i vetet. Det kan, liksom, man kan gå rätt så nära dem innan de uppfattar att man är där om man smyger. Så det är lite så. Och skulle det då vara så istället att jag går ut för att verkligen få skjuta med ett vildsvin. Då går jag ofta ut, sen sätter jag mig i ett torn. Lite tidigare på kvällen, och sen så vet det tornet ska då ge en översikt över den skadan där man tror sig vildsvin ska komma ut, och sen så försöker man då skjuta ett vildsvin lugnt och säkert därifrån och samtidigt då få en skrämselmekanik på den gruppen som är på väg ut eller det vildsvinet. Det är den tekniken jag skulle föredra. Och vad ska jag tänka på vi själva när det är dags att säga, då är det ju, då går det ju ganska fort. Det finns lite saker jag måste ha koll på förstås. Absolut. Och det viktigaste tycker jag hela tiden, det är att trots att allting går ganska fort så ska man behålla lugnet. Aldrig försöka stressa iväg något skott eller något sånt. Minsta lilla osäkerhet, då skjuter jag hellre i marken och liksom låter dem springa in i skogen allihopa. När jag väl ska skjuta ett vildsvin så är det ju svåra i spannmålen tycker jag att bedöma könet på dem. Om det inte är väldigt mycket skador i åkern som man kan se under buklinjen. Men jag skjuter nästan bara årsgrisar när jag är ute i spannmålet för att jag är så rädd för att göra fel. Även fast jag har varit med länge och skjutit många vildsvin så är det fortfarande så svårt och svårt att skjuta ett vuxet vildsvin ute och garantera att det blir rätt. Bra. Och när det är dags för själva skottillfället, kan du komma så nära ibland att de fortfarande står och betar lugnt och du får, om det är en liten öppen skada, att du får ett lugnare tillfälle? Absolut. Jag skulle säga så här, går det fort, då ska man hålla in i skottet. I den viltförvaltning jag bedriver här så har vi de här viltstammarna för att vi ska kunna få fina jakter när hösten kommer. Vi ska kunna ha möjlighet till att gå ut och skjuta ett vildsvin om vi har någon som skulle vilja göra det. Och den här spannmålsjakten blir egentligen bara ett arbete som ska göras för att det inte ska bli oacceptabla skador och att det liksom ska vara ekonomiskt försvarbart att hålla de här viltstammarna. Jag ska försöka mig på en sammanfattning med de viktigaste punkterna vi kan lära utifrån intervjuerna och mina övriga samtal med Leif och Martin. Det heter skyddsjakt, men är egentligen inte en jaktform i normal bemärkelse, utan det handlar i huvudsak om att hjälpa lantbrukaren att få färre viltskador genom jakt och att skrämma betande vilt i säden. Så glöm inte bort huvudsyftet med den här jakten. Åtla och fodra året runt, men jaga inte på åtlarna under den växande perioden. Det ger vildsvinen lugn och ro att uppehålla sig i skogen så länge som möjligt och därmed mindre tid ute i fälten där de förstör. Samarbeta med lantbrukaren. Visa villighet att hjälpa till att skrämma vildsvin på åkrarna och be samtidigt bonden att skapa en kantzon så att du får det lättare att hjälpa honom eller henne. Eftersom man kan få bidrag för att odla klöver i kantzonen så behöver det inte betyda en så stor ekonomisk förlust för bonden. Lagom till att säden blir mjölkmogen kan lantbrukaren ta bort kantzonen med klöver och ensilera detta till viltfoder som kan användas under vintern. Be lantbrukaren att informera dig som jägare så fort denne ser skador så att du kan bidra där det behövs. Fokusera i första hand jakten på kantzonerna eller så nära kanterna som möjligt så att du själv inte orsakar mer förstörelse i säden. Tänk också på att försöka använda sprutspår om du ska dra ut ett djur som du har skjutit ute i fältet. Om ni är flera ute på samma fält så ställer det stora krav på säkerhetstänket när ni rör er runt och kanske börjar förfölja olika grupper av vildsvin. Meddela varandra exempelvis över radio. Tänk också på att denna typ av jakt inte sällan sker nära bebyggelse och även det ställer stora krav på att du har koll på skjuträkningar men också givetvis din kommunikation med de boende i närheten så att de får förståelse för den insats du gör. Använd bra belysning på vapnet och gärna en pannlampa. Om du sätter lampan på pipan så är det en god idé att kontrollera inskjutningen med lampan monterad då tyngden från lampan kan ändra pipans svängningar vid skott och därmed träffbilden. Om du normalt använder ljuddämpare kan det vara en god idé att skruva av den just under skyddsjakt för att åstadkomma högre knall och en mer skrämmande effekt. Du kan oftast gå ganska direkt på betande vildsvin, men vinden är lika viktig att tänka på som vanligt. Bara för att du skyddsjagar ska du inte hasta iväg dåliga skott i snabba lägen och riskera ett lidande vilt.
Var säker på vilket djur du skjuter på och ta lugna, säkra skott med samma höga etik som vid annan jakt. Jag tackar Leif och Martin för allt deras engagemang att göra den här filmen och hoppas att du har kunnat få bra tips som gör att du kan lyckas bättre med skyddsjakten och hjälpa dina vänner inom lantbruket.